Åh, fy fan! Hejsan folkens, Supercliff här och hjärtligt välkommen tillbaka till min kanal. Jag är på en helt annan plats och jag har fått med en ny kamera också. Så jag hoppas att det här blir mycket bättre. Så idag folkens, så ska vi faktiskt ta och spela med det Through the Woods. Så det här kommer bli väldigt bra. Så okej. Okej. Tror du det? Espen var liten gjorde faren hans något grusamt. Okay. Mot Espen och mig, mot sig själv. Jag blev sittande en helt alene med ett barn jag inte kunde snacka med. Okay. Jag tillgav ham aldrig för att han inte en gång gav mig en chans till att säga undskyld. Men i skogen var jag helt alene igen. Desperat efter att finna den ena personen jag var glad i. Och akkurat då kunde jag nästan skönna varför faren till Espen gjorde som han gjorde. Så ska vi se här. Jag tror kursen väg ska jag egentligen. Ska jag upp över här? Jag är lite osäker. Kanske det är den vägen jag egentligen kommer ifrån. Shit. Nej, sånn. Jag skönner ju overhodet inte hur jag ska hänga bröd. Har jeg gått over den brua her før? Det husker jeg ikke. Ærlig talt, det husker jeg ikke, folkens. Skal vi se her. Åh, helsika. Ok. Det er det syke trollet der. Ja, jeg går over her. Jeg tror jeg går over her, for å være på den sikre siden. Ok, så går jeg ned her. Ja, det är väl längre med jag ska regna väl med. Men kursen. Åh, herregud, han är i närheten liksom. Kom igen. Så jag må liksom finna Espen och sånt. För att då blir liksom livet mitt komplett och såna där. Jeg er veldig spent på dagens episode. Så jeg har jo fått nytt studio og sånne der. Så jeg blir jo... Ok, jeg kommer meg ikke ned dit helt. Så jeg håper dere liksom blir fornøyd og alt sånne der. Hvor jeg skal han egentlig? Skal jeg gjennom her? Skal jeg helt sikkert. Woho. Noen sier meg at det her gikk jeg i stad. Yes. Jeg kommer tilbake når jeg finner resten av veien. Ærlig talt, så tror jeg faktisk ikke at jeg skal gå over brua her. Jeg tror faktisk ikke at jeg skal over brua her. Oh shit! Oh shit! Her er det trollet, her kommer trollet igjen. Oh shit. Sånne der hater jeg liksom. Oh shit. Jeg kjenner liksom selv at jeg får frysninger og sånn. Oh shit. Shit. Vi prøver igjen her. Skal vi se. Ok, skal vi se her. Hva er imellom her liksom? Yes. Tror i grunnen det. Opp her. Jeg regner nok med det. Skal vi se her. Ok, så vi vet at trollet er der. Så jeg må en helt annen vei enn der trollet er. Kan du reise? Kan du reise? Hæ? Kan du reise? Du är så stygg. Du är dritstygg. Du är dritstygg. Ah! Fuck. Folkens, det jag tror, det är att jag ska ta, som ni så i stad, så ska jag komma förbi trollet på en eller annan lur måte. Så jeg må nok opp gjennom den brua der. Jeg må over her. Det er faktisk eneste måten. Og der er han igjen. Ok. Ok, opp her, Simen, opp her. Opp her. Ned her. Simen, ned her. Kom igjen, spring ifra han. Spring ifra trollet. You know what you're gonna do. Opp her. Ok, Simen. Kom igjen. Kom igjen, Simen. Kom igjen. Shit. Ok. Jeg er safe. Jeg er safe. Tror meg safe. Ja da. Ok. Opp gjennom skogen. Hvor i helsika er det jeg skal henne? Er jeg på rett spor nå, folkens? Det tror jeg faktisk også jeg er. Ok, ned her, Simen. Ned her. Ok. Ser det ut som at jeg overlevde det? Ok. Kan jeg komme inn her? Nice. Nei. Skal vi se her. Ok. Så her skal jeg ta les. Jeg vil gjerne ha tekst her. Hird, oppslag, vargene, hirden. Til alle egne menn og modige gutter. Hate og skåls. Herkningstid i tunnelene er snart forbi. Vi planlegger å sperre vargene inne i ravinen oppe i fjellet. En hver mann og modige gutter samles ved døra i Vidarby for soloppgang 3 dager fra neste fullmåne. Vi lurer med oss speisnef til ravin med innvoller og stenger dørene bak de fryktende brødrene for alltid. Unngåelse for oppmøte vil bli straffet ved rødt jern på torget. Hirdmann i Fossborg hird på vegne av Kalger Myrskjegg. Ok, da vet vi det, folkens. Ok. Fy faen, jeg er så spent nå her. Hei, åpne opp døren. Det der så. Jeg prøver bare å finne sønnen min. Det er mulig... Hvor er Espen? Nå er det ingen barn hjemme her. Jeg er det ikke, Erik. Jeg tror det er han som har tatt sønnen min. Hvem er han egentlig? Hva er det han skal gjøre? Hvis Erik har sønnen din streifer, er det nok ikke noe håp igjen for ham. Ha deg vekk fra døra mi! Oi, helsika! Det brenner jo. Oh shit. Skal jeg komme over her? Nei. Må jeg mellom her da? Ja. Ok. Åh, takk Gud. Hei, unnskyld. Sønnen min har blitt bortført, og jeg... Du er for sein, ditt belgtroll! Alt for seg! Jeg har allerede gjort det! Shit. Hæ? Jeg leter etter sønnen min. En gammel skjeggete gubbe tok han, og jeg tror de må ha kommet gjennom her. Vær så snill, har du sett dem? Det er allerede gjort. Ser du ikke det, ditt grek? Du får ikke ta henne ifra meg nå, Erik. Du skal ikke få ta henne. Jeg aner ikke hva du prater om. Jeg er ikke Erik. Jeg skal ikke røre datteren din. Vær så snill, jeg må vite hvor han er. Vargen! Din klagende kjerring, Vargen! Jævelen vil ta ungen min og gi henne til Vargen. Men jeg let henne dra av sted med et kyss. Hun er av gårde nå. Okay. Vær så snill, ikke si at det der datteren din. Det de skuld! Se hva du har fått meg til å gjøre! Se på tispe! Den vesle jenta mi! Okay. Vesle! Skjønne! Å, herregud! Nei! Hadde ikke noe val, ikke sant? Jævel! Tispe! Vargen kjem aldri til å ta imot et barn som så kaldt! Å, sær! Vær så snill! Oi, hvor i helsike det skal henne? Kan jeg komme inn her? Ja. Les. Datter savnet innbyggerbøker. Forbannet var det gamle Erik. Angerboda. Jorden var borte i morges. Det må være han. Jeg klikket ned i bønnen og borte ved brua i landsbyen min. Men jorden var jo ikke alltid så redd for vannet. Jeg fant støvelspor utenfor vinduet. Og flere inne på rommet hans. Han 5 år for tidlig ute. Hvorfor? Hva det som driver han? Tanken på min lille jente som blir slett oppover fjellsiden for en slik skjebne. Innbyggerne samlet seg for hver enige om at ulven måtte ha endret plakten. Det fientlige beistet må kreve enda flere barn for å mette sin endeløse sult. Skal vi liksom ikke tillate dette? Vi har ikke noe valg. Vi er sjanseløse i kamp mot Fenris, klynket dem sjanseløse. Folkene sier det går til en større sak. Spøtta ved føttene dems og sa farvel til hele feige sulamitten. Jeg orker ikke å se Eriks hus på fjelltoppen et øyeblikk til. Ok. Jeg må som seriøst ta og komme meg videre her, folkens. Gud. Skal vi se her. Er det sånn at jeg kan komme inn i huset her? Der, ja. Er det noe man kan lese her inne? Plukk opp. Skalbrott, Askeladden og prinsessen gutter. Jeg fant en skalbrott. Ok. Ja, han må vel over her. Yes. Den landsbyen og den mannen. Den stakkars mannen. Jeg lengtet etter Espen av hele mitt hjerte. Men etter den landsbyen begynte hjertet mitt å harne. Jeg var fortsatt redd. Jeg følte meg liten. Men jeg var også sint. Denne mannen, Erik, hadde tatt sønnen min. Han lokket Espen vekk mens jeg sov. Og det var ikke første gangen. Han hadde forpestet hele øyen. Han var farlig. Jeg ante ikke hva jeg kom til å gjøre hvis jeg tok dem igjen. Men en ting var sikkert. Jeg skulle sørge for at han ikke tok et eneste barn til. Fy søren! Det her blir bare skumlere og skumlere, liksom. Ja, skal vi se her. Åpne dør der. Ja. Det var bare en vanlig stein, det. Ok, skal vi se her. Hird oppslag Huldra. Advarsel Huldra nå på streif i området. Hun angriper alt som beveger seg. Hvis du må gjennom, hold alltid fakkelen klar. Kjerringa hater lys. Fossborg Hird. Da vet vi det. Ja. Fy søren. Altså, jeg får jo frysning av alt, liksom, folkens. Shit. Ja, gud. Okej, ska vi se här. Då går vi igenom här. Och så kanske igenom här. Fissör. Här är det. Kommer ingen väg härifrån. Ah, vad är det där för något? Gud. Okej, då vet vi det. Shit, folkens. Shit. Det är sykt. Okej, vad var det här igen? Så. Okej. Oh shit. Så kommer det inte kämpa. Sådana här lyder är bara äckel. Må igenom här då. Okej. Jadda. Oh shit. Åh, så sär folkens. Sådana här lyder. Alltså, jag är inte akkurat rädd, men jag får bara frysning av sådana här lyder. Wow! Holy shit. Åh. Oh. Okej, hatar allt som är lys, ja. Oh shit. Det här blir bara äcklare och äcklare. Där är jag äckel. Kommer det av mig upp hit ett? Åh, inte pröv det en gång. Du är alltså det styggaste krypet jag vet om. Okej. Ha det bort, ha det bort. Hur den du är. Ja, ha det bort. Ja, kan du ta rejsta? Ha? Ja. Är det Huldra? Du, det stygga hylet där alltså folkens. Det är det styggaste hela jag vet om. Okej. Okej. Okej, folkens. Det hörs ut som en kliché. Men jag trodde monster bara fanns i böcker och filmer och drömmar. Men på denna öjen var de överallt. Det falmande väsnet. Hon dräpte mig nästan. Den äckliga tingen i hulen. Och Erik hade tagit sönnen min. Jag ville slå och sparka dem alla samman. Jag hade lust till att... Jag ville att de skulle känna frukten själv. Gör det mig till ett monster då. Shit. Herregud, hur länge vi egentligen har letat folkens. Gud. Ska vi se här. The shit is about to going down. Kom den lilla. Ja, race. Du är det stygga monster. Ja, race. Jag prövar att leta efter sen, men... Fjärda då. Fjärda ditt monster. Ska vi se här. Ja. Hålla långt bak ifrån mig. Okej, då ska vi läsa. Krigen, Eriks fortelling. Erik fortalte oss i natt om prakten och krigen för länge sedan. Det sies en kun höra Ragnaroks vrede överallt. Selv efter att folkene våra blev fört hit i säkerhet från det. Backen bullra och digra byggverk från Åsgård fall från himlen, strödd ut över fjället vi nu kallar Varkfjell. Fenris dräpte Odin och raserade nästan all ny världen. Bara vi i Hodmimirs holt överlevde förtid av Odins son Vidar. Okej. De döda låg där ute i det öppna. Glömt av alla. När pappa döda begravde vi honom. Och vi sörget. Jag fortalte Espen att han hade dratt till ett bättre ställe och att vi måste pröva och huska han som han var för han blev dålig. Men var det någon som sörget över dessa människorna? Blev det i det hela att husket detta på? Det virkade som att inbyggarna på ön hade slitt länge med att klara sig och till slut hade de bara gett upp. Men jag hade inte tänkt till att ge upp ända. Jag hade inte tänkt till att låta Espen bara bli ett minne. Okej. Ska vi se vad som står här. Ulver i tunneln är en inbyggerböker. Det är en stor dag för oss alla. Vismännen bestämde äntligen att vargarna måste stoppas. Vi håller dem innespärrat uppe i ravina akkurat nu. Vi sände ut någon unga karlar till tunneln på utkik med ordre om oss nu när de fann ut var de två bröderna gömde sig hen. Och uppdrag utfört och en gäng av oss sänk upp genom tunneln in i fjällspräcken med geiter och bötter med involler. Blodsöle blev strödd ut över gulvet i en gammal mörk dvärgehall i Juve. Har aldrig sett den för idag och blev rädselsslangen av störelsen dems. Kämper var det högre än oss, men bara skinn och ben. Nej, men bara skinn och ben. Bägge hade markringer överallt som såg ut till att glöda i mörker. När de kom ut av tunneln viskade till varandra, gjorde de också. Jag hörde det med egna öron. Och shit, det där var bara skummelt. Ett buckehorn av skladen om prinsessan gutter. Jag fann ett buckehorn. Och hon är död. Gud, det var bara skummelt. Hvis jeg hadde vært på ordentlig, så hadde jeg ikke tort å gå den der. What? Sjekk tre her. I søren. Ja, jeg finner veien til slutt. Hva er den lyden? Ja, hva er den lyden? Oi. Unnskyld. Åh, fy faen! Åh, fy faen! Åh, fy faen! Åh! Jag satt fast! Åh, fy fan! Tror man är trygg. Men fan, hur långt det är egentligen har gått. Ja. Fy sörn. Okej. Fy sörn, folkens. Fy sörn. Ska vi se här. Åh, fy sörn, det där är bara det skumligaste trollet jag har sett. Vad gör nu? Åh, fy sörn då, folkens. Holy shit då, folkens. Holy shit. mycket och palla. Upp här. Ja, jag tror vi ser att det är nog för denna episoden här. Hvis du liker fremdeles serien Through the Woods, så sett en tommel opp. Jeg er skikkelig spent på hva som blir å skje i neste episode. Så snakkes vi i neste video, hva enn jeg lager. Ha det bra.